Det har varit många alternativ, Robert, men till slut föll det på IF Elfsborg. Vad känner du i denna stunden? Väldigt glad och stolt över att få representera Elfsborg. Det har varit ett stort intresse för dig. Hur svårt har valet varit? Det har faktiskt inte varit jättesvårt. Så fort de hörde av sig, och jag känner ju tränaren sedan tidigare, så nej, jag kan inte säga att det har varit jättesvårt. Just det att Jimmy Thelin som du hade i Jönköping, spelade mycket roll i valet? Det är klart det spelar roll. Jimmy är en tränare som jag ser upp till och som jag hela tiden har utvecklats av. Och förhoppningsvis kommer utvecklas av ännu mer. Men Elfsborg är ändå en stor klubb, och det är klart att även om Jimmy inte hade varit här så hade det varit väldigt kul att få komma hit. Du kommer från en individuellt bra säsong trots att det inte gick så jättebra för Jönköping förra året. Hur skulle du vilja summera det som var under fjolåret? Ja, det är svårt nu när vi åkte ner. Men jag tycker ändå att man har lärt sig väldigt mycket. Och ja, som sagt, det är väldigt svårt att summera någonting med tanke på att vi åkte ner. Du fick ju som ett bevis trots allt följa med och på januariturné med landslaget och debutera där. Hur var det? Det var jättekul, och det är någonting man blir extra stolt över, att få gå in på match och sjunga nationalsången och ta på sig Sveriges dräkt liksom. Och, nej, men så det var väldigt kul och stolt ögonblick. Vad är det som IF Elfsborg som klubb? Vad är det för typ av spelare han får, eller de får? Men det är ju väldigt offensiva. Jag menar, man vill ju spela en offensiv och rolig fotboll. Och det tror jag att vi kommer göra i år. Vad hoppas du kunna bidra med dina kvaliteter? Förhoppningsvis mycket, både i offensiven och defensiven. Kunna balansera rätt i defensiven och vinna mycket boll, och offensiven kunna skapa lägen till andra och ja, hjälpa laget helt enkelt.